Pumba. Sök! Sök! Var är han? Hittar du den? Sök då! Den är där! Där! Där är den! Där! Jag tar den då! Fan vad störd hund! Va? Fan vad störd hund! Sök då! Han där! Sök! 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 Sök då! Sök! Var är den då? Sök då! Var är den? Ja, var är det? Sök! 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 Där är den inte, Pumba. Här! Där! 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 Här! Sök! Jag sök! Ta bussen! Här! Här bussen! Här! Amanda! Här! Här, Pumba! Bussen!